Vi geschäfte sozial den hesa fer das heilet blä, vi det har varit fei blä och i en non sociala. Vi har varit fei det så ju av vinner blä och hvis vi tar att han vanliga sociala fisk så tycker vi det rena skal om och forsyn her. Han fortæller såna så vi om att vara utspilt för att vara kristen. Han var ju så att det som Robert här som talar sig med är just det som är ringast att ni gör andra som inte har varit så med hoxan. Hej vet att vinner blä någon så här är han nu sätter bankaskåren och med LFSen och forsynen. Han säger att vissa tar vi hatt han om att täcka av er som fast och kör i Bank Nordic så får han alltså att säga ja tack. Hvis vi får avgöra så har vi hukt efter kvällskall till för att flotta folk kunde komma till följa. Vi har hukt i ett ivet till Arlands för att finna ut vad är det akkurat det gör då. Tack att du läser mig om i socialen. En samråd är här vid Rona Reistrup som är kör i stora fyrdagarna Deepop och som ägstande är en av gästa fyrlästrarhaldarna och i Vinnedenom som är i Norrland just nu. Vi har ett störst tema om bilasölna. Vi har tidigare gjort en analys av bilasölna i följen och det är alltså något som gör om det. Det kan läsa mer om i socialen. Det är och läggt mer av i bland annat som kommer ut i kvällen.